Hej, detta vårdcentralen. Hej, jag heter Herman och tror att jag har halsfluss. Har du svårt att prata, har du röd i halsen och har feber? Det är symptom för halsfluss. Jag har svårt att prata, jag är lite röd i halsen och har feber. Ja, du har en tid 3. Okej, det blir bra. Okej, hej då. Hej, ska du till doktorn? Ja. Ja, sitta i soffan där och vänta. Här ska vi in. Titta i din hals. Ja, det är lite röd i halsen. Vi kollar tempen. Ja, du har faktiskt lite feber. Och halsen kommer tidigt på våren. Eller tidigt på hösten. Det kan smitta om man tar någon i handen. Eller... Och det viruset kallas streptokockbakterier. Jag ska skriva ut ett recept på en penicillin åt dig. Okej, jag hämtar den efter middag. Ja, det blir bra. Hej då! Hej då! Hej och välkommen till Ystads vårdcentral. Vad behöver du hjälp med? Hej, jag heter Lisa och mitt barn har fått en massa huvudvärk. Hon känner att hon är trött hela tiden och kan inte med att göra någonting. Hon har jättehög feber och nu har fått röda utbrott på kroppen. Hon kliar hela tiden. Vad är det för någonting? Det var bra att du ringde när du behöver hjälp. Det är så här att jag tror att ditt barn har fått vattenkoppor. Det är inget farligt. Man får alltid det när man är barn. Det är barnsjukdom som alla får. Men för att du ska hjälpa så är det bra om du försöker kyla huden med zink, pulvervätska som man kan hitta på apoteket. Kylbalsam. Okej. Okay. Hoppas jag att du har fått hjälp med dina frågor och ifall det är någonting med så ring bara. Jag tackar för hjälpen jättemycket men jag ringer ifall det är någonting med. Så, hejdå! Hejdå! Hej, varför gör du fint? Man kan få det genom vatten, avlopp eller avföring. Okej, då kan det vara värre. Har du rätt någonstans? Ja, jag har hälsat på mina föräldrar med i Nigeria. Okej, vänta här så kommer jag snart. Vad kom hem då med mig? Vi ska se när på en undersökning och du ska vara här till. En dag sen. Hej Zoe. Vi har ett symptom på polio. Vi vill klaga. Du kan bli förlamad. Du kommer att få vara här tills dina föräldrar kommer. Så sov så kommer jag in här sen. Okej? Okay? Lycka till. Hej, välkommen till vårdcentralen. Hej, jag tror att jag har fått röda.
snuva. Och det är svullna lymfkörtlar. Särskilt i nacken. Nej, jag har röda prickar på armen. Du är nu på väg att få röda hund. Hur ska jag göra då? Kom till vårdcentralen. Okej, när ska jag komma? Jag har en tid nu. Du kan komma nu. Jag kommer nu. Hejdå. Hejdå. Du kan väl göra det? Du kan vara klara. Ja, jag tar lite sen när vi ska vara i detta rummet. Okej, så. Jag frågar lite om som kommer. Kör nu. Vänta lite. Ni skulle komma nu. Hej, hey. Är det du som trodde att du hade röda hund? Ja. Okej, får jag säga din namn? Ja. Okej, det är början på röda hund. Ja. Kan du göra någonting typ? Nej, röda hund går bort av sig själv. Okay. Efter några dagar man har fått det. Ja. Tack för att du har hjälpt mig. Det var så lite. Om det börjar bli värre så ring till vårdcentralen igen. Ja. Okej? Okay? Tack. Hejdå. Hej doktor, jag tror jag har fått lunginflammation. Okej, symptomen är att man får vanlig förkylning med hosta, feber och ont i halsen som inte minskar utan förvärrar eller 4-5 dagar. Hur ska det behandlas, doktor? Lunginflammation ska behandlas av läkare. Det vanligaste behandlingen är antibiotika. Men du bör undvika att ligga ner. För lungorna fungerar bättre när man står eller sitter upp. När ska man söka vård? Man kan ringa sjukvårdsrådgivningen eller kontakta en vårdcentral. Vill du veta lite mer om lunginflammation? Ja. Lunginflammation innebär att de små luftfyllda blåsorna i den av lungorna. Orsaken är oftast en infektion av bakterier eller virus. Personer med svagare immunförsvar, till exempel små barn och mycket gamla, får ofta av lunginflammation. Tack, doktor. Hejdå. Hejdå. Hej, välkommen till sjukhuset. Ja, jag skulle vilja beställa en tid. Jag har haft ont i magen och kräkt och har feber och så. Kan jag komma direkt? Har ni tid nu? Okej, tack så mycket. Hejsan, du måste vara Teo. Hej. Ska vi gå in i rum 10? Okej. Okay. Jag är här. Okej. Okay. Okej, men jag förklarar hur du känner dig. Jag mår illa. Och feber. Allting började här egentligen när jag var i skolan. Och sen så när jag kom hem så kräktes jag, så jag gick och la mig. Och sen så blev det bara värre och värre och jag kräktes oftare och oftare. Och så innan jag gick hit så fick jag feber också. Och så mår jag jätteilla, har gått på toa mycket, har diarré. Okej, det låter som magsjuka. Men vad är magsjuka då? Jo, det finns faktiskt några typer av magsjuka. När man har magsjuka så kan man få diarré och man kräker mycket. Det är ofta ofarligt, men verkar som att du inte har så allvarlig magsjuka. Men vad ska jag göra då? Du kan ju gå hem och lägga dig i vila i några dagar. Så jag ska inte vara i skolan eller någonting?
Nej, jag tror faktiskt inte det. Okej, okay, så ingen medicin? Har du ont i huvudet också väldigt mycket? Nej. Inte alls. Men då får jag väl gå hem och vila. Mm. Om du inte känner dig bättre så kom tillbaka. Okej, okay. Hej då! Hej då! Men oftast är det så här att man behöver inte söka vård, för det är så lätt här, så lätt sjukdom, så vissa stannar bara hemma och är kvar tills de blir bättre. Och det brukar vara vattkontroll man har bara utslag och så blir blåsor. Och blåsorna har vätska i sig, och det är det som gör att det kliar. Kliar det mycket eller har det precis börjat klia? Har du märkt att det kommer lite fler och fler? Ja. Okej. Okay. Då kan C-pulvret ska vara bra för behandling. Så att det slutar med kula. Arsenlösning också. Jag tror att det är en receptiv. Och sen är det kylbalsamt. Lite smörja på. Vatten är också faktiskt lite bra. Kallt vatten. Och kanske lite blommet. Och så bara klappar du av lite på sårarna. Så det hjälper dig, så kylar du ner. Det är nästan samma som kylas. När det börjar bli skorpor på huden, då är det ju nästan på slutet av vattenkoppen. Och sen så är du nästan immun mot vattenkopparna. Ja. Tack för idag! Jag beställer en tid för nästa vecka som vi ser. Kom in! Hej, jag skulle vara här på återbesök. Ja, just det, du skulle komma hit på återbesök. Har du vattenkoppar kvar eller har du fått skåpor? Jag har skåpor på henne. Okej, så har du skåpor på henne kvar. Har du använt kylbalsam eller arsenal? Ja. Har du kylbalsamet hjälpt? Ja. Tack för återbesöket, och det var faktiskt det enda jag behövde veta. Alla på vårdcentralen, vad kan jag hjälpa dig med? Jag har ont i halsen, jag har feber, jag hostar och jag är förkyld. Ja, du har alla symptomen för lunginflammation. Du borde söka hjälp. Så har ni trevligt att det är... Okej, okay, men om du snabbt får hög feber och svårt att andas måste du ringa 112. Man måste ge honom antibiotika. Vi måste ge honom syra så att han kan andas. Han har nog rökt eller sjukt men värre. Oj, tog för 12 minuter. Vi ser inte Bergmans. Ring, ring. Hej, det är Bergman från Bergmans vårdcentral. Hej, det är Kim. Jag tror att jag har fått mässlingen. Varför tror du att jag har fått mässlingen? Jag har hög feber, jag hostar mycket och jag har irriterande och ljuskänsliga ögon. Och jag har fått utslag. Vänta, jag ska bara skriva ut pappa om dig. Poopoi, pip, poop, pip, poopoi. Okej, det går tyvärr inte att bota. Men du kan väl lite bättre med
febernedsättande mediciner. Här får lite fakta om mässling. Mässling är väldigt smittsam och kan leda till allvarlig inflammation i hjärnan. Man kan också få följdsjukdom, öroninflammation, bihåleinflammation eller lunginflammation. Där fick du lite fakta. Hejdå, hoppas det blir bättre. Ja, hejdå! Hejdå! Det var allt från Kent och Grant. Hej, tack för att du blev med. Hejdå! Hej doktorn, jag tror jag har fått maginfluensa. Hej, det finns många typer av maginfluensa som antagligen beror på virus eller bakterier. Doktorn, är maginfluensa någonting farligt att ha? Nej, det är det inte, men du ska dricka mycket, men inte ofta och inte äta så mycket. Doktorn, men när ska jag söka hjälp då? Man ska söka hjälp när man inte får behålla vätskan i kroppen. Man ska också kontakta vårdcentralen när man är mycket trött och svag. Man ska också kontakta vårdcentralen om man har en blodig diarré. Eller om man har hög feber och fryser. Hejdå! Okej, doktorn. Hejdå! Jag börjar med dialekt. Behöver du hjälp? Ja. Det ja, tack. Det finns den. Den finns i frysen. Okej. Okay. Tack så mycket. Fast det är lite så. Vad går med glassen? Du har knappt rört den. Jag kan knappt svälja mitt insulin. Ska jag ringa doktorn? Ja, tack. Och du, kan du ta glassen med dig? Tack så mycket. Ringer du till doktorn? Hej, det är doktor Hansson. Okej, var har du runt? Okej, kom till sjukhuset direkt. Hejdå! Vad sa doktorn? Vi skulle komma direkt. Ta min bil. Nycklarna ligger på bordet. Är de här? Vänta. Vad sa du? På bordet. Är de, ja, är det de? Kom in! Så det är du som har blivit tid? Hur gör du ont? Vissa, vilka sätt? Jag har ont i halsen. Har du ont på mig? Flera ställen? Vad mår du? Ja, men senast vi kollade så hade jag lite feber. Vad var för grad? Jag känner mig feber. Vad var för grad då? Jag tror det var 39. Okej. Från 1 till 10, hur ont gör det här i halsen? 9,5 när jag pratar. Okej. Kan du, hur går det om du sväljer? Det gör ont. Du har en liten klump här i halsen. Okej, lägg det där på bålen så jag ska se på dig. Okej, om du gapar stort får jag se dina mandlar. Detta ser inte så bra ut. Du måste stanna här om natten så får du se hur det blir. Och om du vet hur det mår lite dåligt igen, tryck bara på den där knappen så kommer det direkt. Här har du en bild så du kan ha för du kan. Tack. Hej, jag fick precis mina resultat och tyvärr måste du operera bort dina mandlar. Vi gör det imorgon så du kan lugna dig lite mer. Är det något mer du behöver? Jo, halsen. Okej, jag har här. Tack.
Hur känner du idag? Är det värre eller är det lite bättre? Det känns bättre. Så hur många procent smittetid har du idag då? 10. Kan du svälja ditt saliv? Jag kan, men det är svårt. Okej. Hur känns det om du sväljer ditt saliv? Försöker. Det gör jättebra. Okej, doktorn kommer snart och vi ska då operera. Nu har vi tänkt att operera dig. Men först ska vi ta en bedövningspilla. Det är väl... Säg till sig när du börjar bli trött så kommer vi till tillbaka. Har du någon familj... Har någon du vill ringa eller? Nej. Okej. Jag börjar bli trött. Okej, vi håller koll när du har somnat och när du som helst kommer. God morgon. Nu har vi opererat dina mandlar och de är borta. Du måste träna här tills du blir bättre. Kom in. Hej. Hej. Hur mår du idag? Mycket bättre. Vad kul. Okej. Idag ska jag åka hem. Vi har kollat på dina tester som jag har tagit under veckan. Och det är bra för din hals har blivit mycket bättre efter omgångar. Okej. När du har kommit hem så om du känner att du får ont i halsen igen så kan du ta lite varmt och gott te och lite glass. Så känner du det bättre igen. Mm. Och om det gör lika ont som du gjorde sist eller bara att du känner att du tror att du har halsfluss så är det bara att ringa eller be någon att komma in. Ring hit. Okej. Okay. Mm. Kan du gå sen när du har packat klart allting? Hejdå! Ja. Hoppas det inte blir lika ont nästa gång. I utlandet använder man detta numret. Hej! Hej! Har jag kommit till 1177? Ja, det har du. Vad ringer du för? Jo, jag och några vänner hyrde ett hus här i Etiopien. Vi har varit här några veckor nu. För några dagar sedan drabbades min son av mycket huvudvärk, kräkningar, mycket hög feber. Nu idag har hans ben vridit sig och han går jättekonstigt. Jag behöver lite mer information. Hur är det vattnet där? Jo, vi har ingen dusch här vi bor. Men vi gick till en grannby, inte så långt från, och Zack duschade där. Poljud drabbas av orent infekterat vatten. Poljud? Vad är det? Det är ett virus som angriper nerverna så att man blir förlamad. När man inte kan använda den förlamade delen så förtvivar musklerna. Vad är symptomen? Feber, man blir trött och kräkningar. Hur behandlar man poljud? Det går inte att behandla polio, men kroppen kan själv sköta om det så att de flesta blir friska. Det finns vaccination mot det, så det är väldigt viktigt att ta. Och det är frivilligt att ta vaccinationet. Och din vän kan behöva hjälpmedel, som rullator och kryckor. Okej, tack så mycket. Detta kan man säga är en polionkarta och då den rödaste som inte täcker en stor del alls har då det varit 500 till 1000 bekräftade polionfall. Och på det orangea som täcker en liten del så har det varit 100 till 499 bekräftade polionfall. På det gula så har det varit 10 till 99 bekräftade polionfall. Och på det gröna så har det varit mindre än 10 bekräftade polionfall. Och då på det allra ljusblåaste, som täcker en ganska stor del, så har det bara så finns det inget vilt virus längre där. Och på det blåa, så som täcker en jättestor yta, existerar inte ens polio. Den är utrotad.
låta. Yes, jag kan ta hand. Hej, vad kan du känns med? Hej, vad kan du känns med? Jag har ont i halsen, röd på kinderna och blek runt munnen. Vad kan detta vara? Då har ni fått schalackens feber. Kom hit och undersöker vi dig. Okej. Okay. Du har nu fått schalackens feber. Vill du ha någon behandling? Ja tack, men vad är det för behandling? Antibiotika. Okej. Okay. Vi har tyvärr många patienter just nu, så du får komma tillbaka imorgon. Men du kan komma till apoteket och ta ut receptfritt smärtstillande medicin med din mamma eller pappa. Okej. Okay. Tack då. När du ska söka vård. Du ska ringa direkt när du misstänkt att du har det. Symptom. Ont i halsen, röda kinder, feber, blekhet runt munnen, rött svullet svalg. Detta orsakas av streptokocker. Det är främst barn som får denna sjukdom. Detta var allmänt med EBA och all. Men var det behandlingen då? Jo, antibiotika och smärtstillande. Efter det smittas inte mer. Hej och välkomna till dagens nyhetsrapport. Idag går vi direkt till sjukdomen scharlakansfeber. Scharlakansfeber är inte lika vanlig som det var förr. Men det drabbar ändå väldigt många runt om i landet och är väldigt smittosam om man inte behandlar. Att ha scharlakansfeber innebär att man får feber, ont i halsen, röd svalg, röda kinder, blek runt munnen och röda fläckar på kroppen. Tack för det Nils! Nu ska jag gå över till något viktigt, nämligen när man ska söka vård. Om man misstänker att man har scharlakansfeber, till exempel att man får röda prickar på kroppen eller röd tunga eller blek runt munnen. Då ska man direkt kontakta alltså vårdcentral och så. Annars kan sjukdomen sprida sig. Jag fick precis ett meddelande från Nils. Över till honom i Afrika. Nu sitter jag här i Afrika hos en som har sjukdomen. Som ni kan se har hon fläckar på kroppen. Hon har fått bakterier som kallas streptokocker. Man måste behandla detta, annars kan man få följdsjukdomar. Tack så mycket för det Nils. Det var dagens nyhetsrapport. Ha en fortsatt trevlig dag. Hej. Hej. Och välkommen. Sätt dig ner. Tack. Ja, så hur känner du där? Jag har lite feber och ont i ledarna. Jag har blå och röda utslag på huvudet och händerna. Ja. Låt mig titta på mig. Får jag titta på din ansikte? Jaha. Ja, jag är alltså... Jaha, jag tror det är röda hund. Det är inte så farligt. Mm-hmm. Och det tar typ max 3 veckor att gå bort. Okej. Okay. Ja, det finns ingen läkning till det. Du ska bara ta det lugnt. Okej. Okay. Ja, och alltså ibland tar det typ bara några dagar. Att gå bort? Ja. Så det är inte typ något farligt. Okej. Okay. Så du behöver inte oroa dig. Mm. Ja, okej. Okay. Hej då. Hej då. Tack för det så.
Hej, du har kommit till vårdcentralen. Hej, kan jag bygga tid du ser? För jag mår inte bra. Ja, du kan komma 11:00 idag. Tack så mycket. Hej då. Hej då. Hej, jag hade en tid 11:00. Okej, kom in här. På vilket sätt mår du dåligt? Jag har ont i huvudet, jag mår illa och går runt när jag tuggar och solar i kinden. Okej, då tror jag du har påssjukan. När man har påssjukan så ser det ut som svullnade påsar. Det drabbar ofta barn och inte vuxna, men kan, och de kan få följdsjukdomar som testikelinflammation och hjärnhinneinflammation. Man kan vaccinera sig för att inte få det. Finns det något botemedel? Det finns ingen medicin, men man kan ta receptfria läkemedel mot smärta och feber. Du kan vila ett tag och vara hemma från skolan, för det är väldigt smittsamt. Och när min släkt får det, när ska man söka vård? Man ska söka vård så fort man tror att man har det. Okej, tack så mycket för hjälpen. Hej då. Jag kan få dressera här också. Yes!